och faktiskt var. Lite grann att jag blått tårna i ögonen som att blåa, så fri från alla hämningar och kvar. Vad hände med den lilla granen i sandlådan med spann och spade, så långt från allt det där som kallas en ny. Där är inte längre du. Där är inte längre du. Kommer du ihåg din första klass? Vi spelar kronorna och varje rast. Och den har glömt till hur du själv vill se ut hem. Hur de kastar sten på skolgården. Men de skulle ha satt dig på synbåden ifall du inte haft gitarren som i den. Hur de sa du inte fick vara med och fortfarande kan få dig att se dig som störig, jobbig, äcklig, konstig och ful. Där är inte längre du. Där är inte längre du. Och du har din talarstid. Du är så att önska att den går förbi. Ingen sa något ut, men var det så fascist. Och varför skulle brudresten vilja gå på den här klassfesten? Den här som helt utav en lykt och kist. Så du satt ensam hemma varje kväll. Kanske var det allt för ställen för några tar tid att hitta ut. Där är inte längre du. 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 Kommer du ihåg hur långt du kommit nu? Det där var länge sedan. Du har passerat 27. Du ser nog knappt igen dig om du byter dit igen. De har satt stängsel runt om sandlådan. Alla fasader har blivit ommålade och till och med rektorn har gått i pension för länge sedan. Det känns som ekon från en annan värld. Det blir i varje cell och när du vill bara skrika utan gåra på skolgården skruv. Där är inte längre du.